också. Hallå där! Hej, hej, hej! Ja, nu vill jag egentligen bara riva av en låt här, men det kan jag inte göra. Ja, har ni väntat länge, eller? Ja. Vad betyder Håkan Hellström för dig då? Oj, han betyder väldigt mycket faktiskt. Håkan är en artist som jag brukar lyssna på när jag är sur. Och alltid annars också.